Hallå hörni och välkomna tillbaka till Ingen kommer undan. Det är typ höjdpunkten av veckan känner man. Och nu är jag här med en gäst. Vem är det här? Isa Ramström. Är du obekväm för kameran eller? Alltså jag får panik. Alltså jag bara kollar typ upp i taket och bara... Fan vad kul att ha det här. Det är jättekul att vara här. Är du nervös? Ja, alltså jag har haft magknip typ. Men varför då? Vi känner ju varandra. Jag vet, men det är också som har varit skönt. Alltså hade inte jag känt det, då hade jag inte gjort det. Nej. Alltså då, för nu alltså, känner jag ändå så här, du hade inte varit elak mot mig. Nej, exakt. Det hade inte varit mot någon, i och för sig, tror jag. Men det här kommer gå bra. Ja. Vet du reglerna? Ja. Okej, okay. Jag har kollat igenom alla videos. Mm. Så att jag vet ändå, jag kan typ ändå nivå. Mm. Men hur många pass? Tre. Tre, okej. Okay. Och om du inte vill passa, vi säger att du passar på tre. Och så vill du inte svara på en fjärde. Ja, då måste jag svara på någon av dem tidigare. Ja. Okej, okay, ja. Då kör vi då. Då kör vi. Varför är du så obekväm framför kameran? Jag vet typ inte. För du sitter ju framför TikTok-kameran och bara... Ja, jag vet också. Jag har ju typ haft YouTube förut. Ja, va? Ja. Skojar du? Men det var typ ett år hade jag det. Ja, jag vet där. Men... jag vet inte, men TikTok är så jävla bekvämt typ. Mm. Och du själv. Ja, man kan se, jag kollar igenom allting typ 40 gånger innan det ljuset. Det är något annat. Ja. Och det är först, kan du berätta typ vem, hur gammal du är och så här, vad du jobbar med? Jag är 20 år gammal. Jag är lika gammal som Bella. Jag jobbar... jag jobbar på Kaja. Med redovisning, lite finance och med deras inköp också. Men du jobbar inte alls med sociala medier? Nej. Du har en följarbas? Alltså jag har ju ett företag alltså, där jag alltså, till mina sociala medier. Mm. Så att jag gör ju liksom samarbeten och sånt och tjänar pengar på det. Mm. Så att man kan ju säga att jag jobbar med båda. Mm. Men mitt liksom main är ju att jag jobbar på Kaja och sen så pluggar jag även heltid. Så jag jobbar heltid, pluggar heltid och sen så har jag sociala medier. Skojar du? Nej. Hur fan hinner du det? Det är så frågan. Men alltså jag pluggar typ på kvällarna, varje kväll, efter jobbet. Och så pluggar jag på helgerna. Jag pluggar distans. Så att så här, man kan ju lägga om sin tid hur man vill. Så att jag typ aldrig alltså, riktigt så här ledigt. Men sen så tycker jag typ ändå alltså på helgerna, jag har ju mycket ledigt. Mm. Alltså så, det är inte så att jag ligger och pluggar från morgon till kväll. Men vad pluggar du? Digital marknadsföring. Jävlar. Så att i framtiden så hoppas jag väl på att jag jobbar mer med typ marknadsföring än ekonomi. Mm. Finance liksom. Mm. Jag fattar. Vi kommer komma in lite på Kaja också. Mm. Det är coolt. Ja. Jag tror att det är många som hade velat jobba där. Det är faktiskt folk som har skrivit över på DM. Och bara, hur fick du jobb där? Bla, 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 typ. Men det är också så här svårt att säga. Alltså typ så här, för de bara, vad kan man göra där? Men det är, så här, det är ett vanligt företag. Så att man kan ju jobba med vad som helst. Mm. Det är ett liksom väldigt stort företag. Vi vill veta mer alltså, vem du är. Ja. Liksom så här, inte kanske innan sociala medier, men det är också typ så här, vart du växte upp och liksom familj och sådär. Du är väl uppvuxen i Danderyd, Vallentuna? Vallentuna. Båda mina föräldrar bodde i Vallentuna. Och sen så flyttade min mamma till Norrtälje. Mm, just det. Och då bodde du kvar hos din pappa då? Ja, jag bodde hos honom på heltid. Gick i skolan idag? Ja, Danderydsgymnasium. Hur tror du att alltså, den skolan har format sig? Alltså, den har ju rykte av sig att vara liksom, en snobbskola. Det är mycket droger, det är mycket status. Mm. Alltså grejen är såhär, jag trodde typ också det. Mina fittmyggor dog, så att nu kommer det vara lite sämre ljus. Eller ljud menar jag, men det får ni leva med. Fan, jag hatar det här! Vi vet inte riktigt vart vi var, men vid där skolan, att du... gick dag, tror jag. Ja. Och att det är liksom en snobbig skola. Och typ hur den har format dig. Jag tror att det var där vi var. Mm. Alltså hur har du påverkats av den? Men jag tror ändå att jag har påverkats alltså, väldigt mycket av den. Alltså just för att det är en ganska annorlunda typ, kultur. Alltså ändå i typ Vallentuna och Danderyd. Mm. Alltså jag märkte väldigt stora skillnader. Alltså dels typ hur folk pratade. Men också typ så här. Alltså jag vet typ inte, lite såhär jargong också mot varandra. Mm. Så att jag är ju mer alltså, blivit som mina kompisar. Men har det påverkat dig alltså, på ett negativt? Så, alltså var du liksom en brat när du gick i gymnasiet? Ja, det var jag. Alltså jag vet att jag kunde driva med mina kompisar typ såhär och vara ny brat typ. Men alltså de kunde vara såhär, det är du som är
en bratt. Hade du moppebil? Ja. Ja, och du tog den till skolan. Men till skillnad från dig, du köpte ju en moppebil. Ja. Jag fick ju. Ja, precis. Och där är ganska, det är en ganska stor skillnad att så här, köper man eller får man. Mm. För det är ju jävligt dyr grej att få i födelsedagspresent. Fick du födelsedagspresent? Ja. Alltså, såg du på din önskelista? Ja. Skojar du med mig? Alltså, det är så sjukt. Alltså, jag tror inte att ni fattar också. Att, förlåt, alltså, min mamma och pappa. Men jag, alltså, typ grät mig till. Alltså. En. Nej, men alltså, jag sa verkligen typ så här, ja. För att de var skilda, mina föräldrar. Och jag var så här, ja, jag tvingas åka tåg. Det är så. Men skoja. Jag får ont i ryggen av att åka kommunal. Men jag hade faktiskt väldigt mycket packning. Alltså fy fan. Nej, okej. Okay. Men så var det. Men det var faktiskt också att så här, mina föräldrar, de kunde aldrig alltså, köra mig. De hade liksom inte riktigt tiden för att typ lägga på mig. Mm. Och då var det väl också kanske deras sätt att så här, alltså, typ hjälpa mig lite. Men också att om föräldrarna har möjlighet. Så varför inte? Alltså man får ju bara visa tacksamhet då. Ja, ja men det var väl lite så också att så här, det var ju, alltså, så här, de hade ju möjlighet att kunna köpa en. Och alltså, så här, ville mina föräldrar ha hjälp så hjälpte jag dem. Mm. Såklart. Alltså det blev ju också lite mer att så här, då får man klara sig lite mer själv. För att typ så här, då kan ju jag köra mig själv. Ja. Men jag tror också typ så här, för att många som typ har moppebil så här, ah, fan bortkomna snorungar. Alltså mm. man får inte vara så jävla bitter heller. Bara för att någon annan har den möjligheten man själv kanske hade önskat sig ha. Exakt, och typ så jag tycker att det är lite tråkigt typ, men sen när folk är så där. För det är så här, vissa kanske behöver alltså att kunna ta sig runt. När började du med TikTok? Alltså jävligt länge sedan. Mm. Alltså typ 2019. Okej, okay. Ja, det är, vad är det? 5 år sedan typ. Ja, snart 5 år sedan. Så väldigt, väldigt länge sedan. Och jag hade väl, alltså så här, det var väl kanske, jag var liksom typ i början när TikTok precis kom. Alltså när jag hade gått om från Musical.ly till TikTok. Mm. Då typ började jag med det. Och sen så liksom fick jag ändå alltså ganska mycket följare. Typ så här 20 000. Det var mycket på den tiden. Och sen så alltså typ så här, tog det av lite grann. Och sen så liksom började jag med det igen. Ja. Men när var du liksom slog igenom? Alltså, så nu var det 100 000 va? Ja. Jag skulle säga typ förra året. Alltså när det var de här Moklissi-trenderna. Just det. Då alltså, verkligen fick jag alltså, väldigt mycket följare och folk som verkligen alltså började följa och inte bara likea ens videos på For YouTube. Men du, alltså, om du hade haft möjlighet, alltså, varför jobbar du inte bara med TikTok? Alltså, jag menar, du pluggar, du jobbar och du har sociala medier. Ja. Är det bara för att du så här, hade inte kunnat tänka dig att bara sitta hemma hela dagarna? Ja, eller alltså Gina, så här, jag hade gärna gjort det. Men jag vet ju att alltså, det finns mer att hämta typ. Mm. Alltså jag är ändå väldigt så här, ja, jag ska inte säga pengadriven, men jag alltså, är ändå så här väldigt alltså, medveten om att så här, sitter jag hemma, då är det här min gräns. Alltså jag kan typ inte tjäna mer än det här. Mm. För att jag vet typ min limit på min liksom, TikTok typ. Sen så hade jag kunnat jobba på den och få den kanske större. Men jag tror att så här, jag vill också kunna skaffa mig typ alltså, plugg. Alltså det känns ändå viktigt. För att typ min brorsa har pluggat väldigt länge. Mm. Så kände jag ändå lite press på att plugga. Mm. Och sen alltså jobba typ. Jag tror att jag bara hade blivit för rastlös. Men alltså jag hade gärna legat hemma hela dagen. Så nu kommer in lite då på Kaja-jobbet. Ja. Först och främst var din arbetsuppgift. Det gick du in lite på. Ja. Jobba med finance 50%. Och sen så inköp 50%. Okej. Okay. Så att, ja men, ja, inköp egentligen. Alltså, det är du som köper in grejerna? Ja, nu i alla fall. Nu när jag började. Åh, jäklar! Ja, så att såhär, det är, ja men, se till så att det finns liksom lager. Så att när saker är out of stock. Förlåt, jag ska göra. Men, och sen också finance. Alltså lite mer liksom redovisning, bokföring. Alltså lite enklare sånt. För att vi har redan 2 personer som jobbar med finance. Mm. Som... ja men gör den större delen. Jag är nog mer bara liksom och stöttar där egentligen. Men på mitt förra jobb så jobbade jag ju väldigt mycket med bara ekonomi. Så att ja, då har jag ändå med mig de kunskaperna. Och hur länge har du jobbat där nu? Snart 2 månader. Det är väldigt nytt. Ja det är väldigt väldigt nytt. Men det är, alltså, känns typ ändå som att jag har jobbat där längre. För de är alltså så jävla snälla där. Alltså verkligen de är så snälla. Väldigt välkomnande och så jäkla ungt företag. Mm. Alltså ändå det är väldigt så här, ung miljö och typ så här.
ja, men, jag ska inte säga slappt, men det är så här väldigt så här chill typ. Mm. Alltså avslappnat. Man behöver liksom inte gå runt och vara på helspänn hela tiden. Nej, precis. Och så här, man kan fråga när man inte fattar utan att behöva skämmas. Alltså typ sånt, vilket är så skönt. Gud, det fattar jag. Trivs det bra? Det trivs jättebra. Mm. Alltså folk är ju ändå typ 25 plus. Så att säga, det är inte ungt, det är ju ungt. Men det är liksom, jag är ju liksom 20. Och så finns det en tjej som är ett år yngre än mig. Jag skulle precis fråga, är du den yngsta? Ja. Men då är du inte det. Ja, jag är den yngsta som är heltidsanställd. Okej. Okay. Det är ju ändå så här, det blir ju ändå skillnad alltså, på någon som är 25 och 20. Ja. Alltså så här, för att man typ gör ju andra saker. Och typ, de har ju haft 5 år till i sin ungdom typ. Alltså jag tycker ändå att de är så roliga. Så roliga, så snälla. Jag är jättetacksam att få jobba där. Och hur fick du det jobbet? Jag blev, alltså det var min kompis storebror som hade höll i en rekrytering. Mm. Och sen så då hörde han om mig. Mm. Så då fick jag komma på en intervju med han och sen så kom jag på en intervju med Kaja. Och sen så hade ju de intervjuer med massa folk. Och sen så fick jag jobbet. Mm. Bra jobbat alltså. Men då hade du ändå lite så här halvfusk. För att det känns typ, alltså för mig så här. Hur får man jobb på Kaja? Alltså det känns typ omöjligt om man inte har någon kontakt på något sätt. Ja. Alltså vadå, en jävla annons lägger de väl inte ut eller? Jo, det var det de gjorde. Men de la typ inte ut, de skrev liksom inte ut såhär Kaja. Nej. Alltså de sa typ såhär på ett sminkbolag. Men jag sökte ju inte jobb så att jag hade ju aldrig sett det där annars. Så att jag tror inte att jag hade sett det. Men jag tror att folk, vissa som andra som sökte kanske fattade att det var Kaja. Okej. Okay. Vad är den största förändringen från ditt, alltså nu på Kaja, till skillnad från ditt förra jobb? För du sa att du var... Du var ekonomiansvarig va, på ditt förra jobb? Ja, ja typ ekonomiassistent mer. Ja. Och vad är den största skillnaden? Eller förändringen eller vad man ska säga? Det är alltså 100% arbetsplatsen. Alltså typ så här, förut så jobbade jag liksom i en väldigt så här, vit, kal lokal. Med typ alltså bara män. Alltså bara män i 45 plus års åldern. Vilket är så här, ja det är inte riktigt jättekul. Om man ska säga från mitt perspektiv. Jag var liksom 19 när jag började där. Mm-hmm. Nej, jag var typ med 18 när jag började där. Här är det liksom, det är tjejer, alltså det är liksom mestadels tjejer och så här, det är några killar också såklart. Men alltså det är väldigt mycket mer energi och så här fin lokal, man blir liksom motiverad att gå till jobbet. Alltså så här, jag kan sitta i soffan och jobba, alltså så här, eller jag kan sitta och prata med folk när jag jobbar. Alltså förut satt jag själv, alltså helt själv. Så jag satt liksom 9 timmar per dag helt själv och bara jobbade. Jag har ju sett, alltså de har ju liksom mjukglassmaskin på Gaia. Alltså vad är det för något jävla drömjobb? Men det var, vi fyllde 5 år här om månaden typ. Så då firade vi att ha mjukglassmaskin. Men det är helt sjukt, alltså hörni, mjukglass, alltså, ni fick bara gå och ta hur mycket ni ville liksom. Ja, alltså det var limited med mjukglass. Det är så nice, alltså förstår ni, dröm, alltså och popcorn. Vi hade popcorn och... Alltså, vad fan? Men det är så, alltså, och det är verkligen det också, att de tar hand om sin personal jäkligt bra. Det är jätteviktigt. Ja, så att så här, folk mår bra på jobbet, skulle jag säga. Verkligen. Och så här, förstående chefer, liksom, man kan prata öppet. Det var de frågorna jag tänkte att vi går in på. Ja. Som var liksom mina, men jag har några fler sen till slutet. Ja. De här vanliga, saftiga frågorna. Men ja. Vi drar igång med följarnas frågor då. Ja. Och vi kan börja med... Du har ju en kille. Ja. Vi kommer komma in på honom sen. Men någon har skrivit, känner du över att din kille är kortare slash lika lång som dig? Eller spelar det ingen roll för dig? Nej, alltså grejen är att det är folk så mycket kommentarer på TikTok. Speciellt alltså, om sånt här. Och så bara så här, hur? Typ så här, what the fuck? Typ så här. Men alltså så här, jag kan typ inte se varför det skulle vara ett problem i ett förhållande. Eller så här. Med. Alltså egentligen, alltså, såhär, vad, jag fattar typ inte att såhär, jag gillar ju han också, är kär i han som person. Ja, oh, inte för hans längd. Alltså, nej, man... alltså det var inte så att jag kollat på han och var såhär, nej, alltså du är för kort. Alltså, nej. Jag tänkte verkligen inte så. Hur lång är ni? Jag är alltså typ såhär 1,71 och han är 1,70. Alltså, det är liksom... Men du är också, jag inte kanske, man kanske alla kommer dampa om man säger att du är lång för att vara tjej. Ja, men jag är lång för att vara tjej. Alltså, det måste man väl ändå säga. Så kommer folk, jag är faktiskt 1,89! Ja, och typ så jag bara, jag kan nå taket med mina händer. Alltså, så man bara, förlåt. Alltså, han är också latino. Mm. Och de är ju, alltså, kortare. Och jag har, i och för sig, båda mina föräldrar är 1,70. Så att jag blev liksom, typ, maximal längd. Så att det blir lite så här, ja. Men, alltså, jag bryr mig verkligen inte. Och han bryr sig inte heller.
Men alltså när folk skriver så där, för att jag har sett att det är mycket kommentarer. Precis som du sa. Men såhär tagga sin kompis typ och bara såhär, oh my god, kolla längden. Ja, och hur påverkar det er? Alltså såhär, för att en längd på den, det är någonting man liksom inte kan göra någonting åt. Nej, exakt. Men alltså vi bryr oss inte. Nej. Alltså vi verkligen hade bakgrunden såhär, vem fan bryr sig? Mm. Men så kan man bli lite såhär, vem fuck orkar bry sig? Alltså hur kan någon annan sitta och lägga ner sin tid? Och då kommer vi in då, för att du är tillsammans med en rappare. Ja. Han är väl en av Sveriges största, va? Kan man säga. Jag tycker det. Ja, men. Alltså in my opinion. Ja. Ja, och såhär, om folk vet vem man är så... Alltså alla har ju hört Moncler på min drip. Alltså, fan för käften. Så att, alltså, jo. Men alla vet nog vem det är om man hör låtarna. Man kanske inte har koll på namnet. Och det är då Luciano du är tillsammans med. Ja. Alltså har han sagt sitt, eller vet folk om hans riktiga namn? Nej. Nej, det är hans artistnamn bara som gäller. Exakt. Frågan är, hur träffades du och Luciano? Alltså vi träffades väl kanske lite grann, alltså typ lite så här gemensamma vänner. Och typ så här, alltså egentligen typ sociala medier. Mm. Alltså vi följde varandra på Instagram och sådär. Jag slidade. Nej. Jo, okay. Så att såhär, eller ja, slidade, men jag typ frågade om hans nummer. Ja, oh, så du var först alltså? Mm. Eller, okay. Jag frågade nog om hans snap, tror jag. Ja, men sen, det är nice när tjejen är först. Ja, men vi hade ändå DM-at lite grann. Så okay. Att vi var, alltså vi hade liksom skrivit lite grann ändå. Mm. Inte skrivit, men bara, alltså verkligen ingenting. Men bara snackat lite. Mm. Och i början så snackade vi liksom bara som typ vänner, eller såhär då. Vanligt typ. Sen så kanske jag flörtade lite men... Ja. Och när var det här? Alltså, eller så här, hur länge har ni varit tillsammans? Snart ett år. Okej. Okay. När? I februari. Och när fick ni kontakt för första gången? Oj, ja det var länge sedan. Alltså första gången. Mm. Alltså typ så här, juni 2022. Två år sedan den här sommaren som kommer. Ja. Ja. Och vem tyckte om vem först? Alltså jag tror att det var jag. Okay. Alltså jag var liksom intresserad och jag var liksom så här, alltså jag ska ha den här killen. Mm. Det var liksom verkligen det jag ville. Men sen så, och så tror jag att han kanske inte var ute efter något seriöst. Liksom. Okej, okay. Ja, jag fattar. Ja. Vem sa jag älskar dig först? Jag. Skämtar du? Alltså det där, för grejen var att jag tänkte också vara först med Rasmus. Men samma dag, samma tidpunkt som jag tänkte så tog han mitt spotlight. Men jag råkade typ säga det. Alltså såhär, att det bara, men inte råkade, men jag hade tänkt på att såhär, jag vill säga det liksom. Jag ska säga det liksom, jag måste säga det. Och sen så bara, alltså det bara kom ut. Typ såhär, jag bara kollade på honom och så bara kom det ut. Så jag bara, fuck. Vad sa han då? Ja, han bara såhär, oj typ, vad sa du? Och jag bara, fitta, typ, vad ska jag göra? Men ja, sen fick jag tillbaka det. Men sa du det innan ni blev tillsammans? Eller sa du det efter ni blev tillsammans? Ja. Ja, vi blev tillsammans först. Mm. Alltså det där är så sjukt för så här, jag har så här, haft den här diskussionen med flera. Om bara så här, hade du kunnat bli tillsammans med någon innan ni säger att ni älskar varandra? Ja. Och många säger ja, som du. Ja. Och bara så här, ja, absolut. Och jag är så här, nej, absolut inte. Men jag fattar typ det, för att man vill ju ändå veta att man älskar någon innan man blir tillsammans med den. Mm. Men jag visste ju det. Ja. Alltså jag visste ju ändå det. Det behövdes liksom inte. Ja, exakt. Och jag visste det och jag var verkligen säker. Alltså jag kände mig alltså nog väldigt säker på det. Men hur blev ni tillsammans då? Alltså var det någon som frågade den andra bara såhär, vill du bli min flickvän? Eller så här. Nej, alltså det bara blev typ. Ja. Alltså det verkligen bara blev. Sa ni såhär bara, ja idag är vi tillsammans. Från och med idag. Nej, alltså mer bara så här, nu, alltså såhär. Det är vi typ, alltså bara ja. Okej, okay. Fattar, jag köper det. Ingen hemlighet att hon spenderar mycket pengar. Men hur har hon råd? Vi kan börja med de fina grejerna du har kanske. Ja. Du är ju en fantast på kläder. Ja. Det är kläder, skor, väskor som du nischar in på, va? Ja, smycken också. Och du har ju, hur många Moncler-jackor har du ens? Alltså grejen är att jag vet typ inte, jag skulle gissa på typ så här 8. Det är helt sjukt, Isa. Ja. 8. Jag ska faktiskt alltså, göra mig av med några. För att jag använder ju inte dem. Alltså så här, på samma sätt. Alltså så här, man använder inte 8 jackor. Man behöver inte 8 jackor. Har du väskor? Mm. Balenciaga vet jag. Ja. Och skor. Vad är det då? Valentino? Ja, Louboutin. Mm, exakt ja. Och alltså hur mycket pengar tror du att du har spenderat på bara liksom
alltså märkesgrejer? Alltså det är typ svårt, men alltså jag köper alltså ofta, jag köper ju aldrig någonting som är så här, ja det är helt galet dyrt för liksom, alltså förstår du? Alltså så här, jag skulle aldrig köpa någon så här limited edition, alltså det är så här jacka för typ så här 100 000. Alltså då gör man ju dum i huvudet för att det är ju samma jacka liksom. Ja men ändå, alltså vad har man lagt? Alltså säkert kanske 150. Men det kanske måste ju vara mer. Ja men kanske, men Moncler-jackorna är väl typ 100. Ja. Och sen... Tänk dig alla smycken, allt oh. Det. Alltså det ja okej, okay, men ja, men så 300 då. 300. Det är en ganska, tror jag, bra siffra. Det är helt sjukt när jag säger det så här. Ni är helt jag skäms stört. Under. För när började du köpa märkesgrejer? Hur gammal var du? Kom du liksom nyligen? Eller var det... Typ när jag var 16. Ja, och vad sa dina föräldrar? Sen när du kom hem med en Moncler-jacka liksom 14 000 och bara... Var de såhär, ja! Alltså, ja. Nej, men alltså jag tror att min mamma var verkligen så här typ, what the fuck? Alltså hon var verkligen så här, what the fuck? Och så min pappa var väl lite mer såhär, ah, bara du vet vad du håller på med typ. För att jag jobbade ju väldigt tidigt. Alltså med alltså, lite olika grejer. Alltså här, extra jobb typ. Så att jag har ändå alltid liksom tjänat mina egna pengar. Så att på det sättet så tror jag ändå de har varit såhär, ja, alltså you do you typ. Mm. Hur har du råd med allt då? Ja, för att jag jobbar och pluggar och... Alltså jag gör ju saker, det är det folk typ inte tror. Att jag typ, alltså, typ sitter hemma och tiktoker. Mm. Och lägger ut en video per dag. Så här, nej, jag gör ju saker alltså hela tiden. Men på vilken avdelning på ditt jobb den drygaste, inom parentes, den du gillar minst kollega jobbar? Nej men gud, jag gillar faktiskt alla. Men ja. Då får jag säga pass på okej. Okay. Där blir pass one. För att alltså, jag tycker verkligen ingen, men man ska ju säga vem som är drygast. Mm. Så jag passar. Mm. Okej. Okay. Nu när jag kom in på Kaja igen så kommer jag på en grej. Alltså har du träffat Bianca? Ja, det har jag. Alltså hon är ju, alltså hon jobbar ju på kontoret delvis också. Mm. Och så kanske hon är med om vi har typ AV eller något där, om vi har middag. När vi hade vår femårslunch var hon med. Det är ju ändå hennes företag. Hon är ju också anställd där så att henne har, alltså vi har ju varit i samma rum. Men sen har inte jag liksom haft en konversation med henne. Nej. För att jag känner inte henne. Också, det har bara gått 2 månader. Ja men... exakt, och hon har så mycket att göra. Ja, alltså, det kan jag tänka mig. Hon har nog inte tid att liksom prata med alla anställda. Mm. Och hur verkar hon? Alltså verkar hon, för hon har också väldigt mycket fördomar om sig om att hon ska vara någon dryg bitch typ. Nej men alltså jättetrevlig. Alltså hon är ju alltid glad, alltså hon har ju skitmycket att göra så man ser inte henne så ofta. Men alltså så gullig alltså när hon väl är framme liksom. Eller vad man säger, när hon liksom pratar alltså framför oss. Eller vad man säger. Så jättegullig och liksom supersnäll och liksom alltid peppande liksom för hela teamet. Nej, på riktigt. Alltså det här är ju mitt favoritgrej på Kaja. Alltså jag har sett hur mycket grejer du har fått. Eller typ köpt, jag vet inte om du får eller man köper. Det är vad det är. Folk skriver det i mitt kommentarsfält. Men man köper. Ja, så du har bara köpt hela Kaja. Alltså grejen är att såhär, när man kommer dit och folk alltså, är så snyggt sminkade. Alltså såhär, och folk ser typ inte så sminkade ut. De ser liksom så här, alltså jag vaknade upp typ. Såhär, alltså såhär. De ser helt alltså fantastiska ut. Och då är jag så här, oj vad du alltså ser... Alltså du ser så glow ut. Och de bara, nej men det är bara du i dropsen. Och jag bara, ja då måste jag ju köpa dem nu. Alltså såhär. Exakt ja. Och sen så alltså, hade jag ju julkalendern. Så att man fick ju väldigt mycket ja, produkter i den. Det, alltså man fick ju det. Typ 30 produkter i den. Så att såhär, jag har ju ändå, då fick jag ändå väldigt mycket produkter i kalendern. Mm. Men alltså, sen har jag bara sett dem att de har så snyggt smink. Och jag bara såhär, jag måste köpa det. Det här är en grej som inte ens du och jag har liksom pratat om privat. Ja. Och vi får se hur mycket du vill prata om det. Du kanske inte alls vill prata om det. Mm. Och frågan är, hur klarade du vardagen efter din pappas bortgång? Själv förlorat min mamma i cancer. Och det var väldigt många som skrev samma. Mm. Att de själva har haft en förälder nyligen som har gått bort. Ja. Men gud, jag kommer typ börja gråta när du pratar om det. Ja, men det är det. Alltså typ så här, alltså, för det är så många som har skrivit till mig på DM. Alltså och varit så här hjälp typ så här, det hänt samma sak för mig. Och typ så här alltså jag har ju svarat alla de här människorna för att jag vill ju hjälpa dem. För att jag på något sätt ändå jag kan ju gå till jobbet varje dag och jag gör ju allt det här varje dag, men på något sätt så tror jag att jag gör allt det här för att typ fly ifrån en känsla. Så jag vet inte om jag kommer kravlyssa på det här. Nej, men det är det, och jag har typ så här förberett mig inför den här inspelningen. Mm. Alltså för jag visste typ ändå att så här, en sån fråga kommer komma. Mm. Och typ så här,
vad svarar man på det? Alltså egentligen, för att man gör typ inte det. Alltså så här, det, allt hände mig också typ så här, 1,5 månad innan jag skulle ta studenten. Ja, så det var 2022, just det. Exakt, och det, så här, då ska jag liksom skriva nationella prov, jag ska göra alltså, slutkurser, alltså man ska ta studenten. Alltså det, så här, jag hade ett jobb att gå till, alltså, det, så här, det var så mycket. Och sen så stod jag där liksom, med en hel liksom, allting och sen bara liksom utan någonting. Alltså, jag visste liksom inte vad jag skulle göra och då blev det väldigt liksom, mycket på samma gång. Gud, nu börjar jag också gråta. Ja, men jag kommer ju också att gråta, tror jag. För att det, ja. Alltså, du... Ja, vi behöver nog inte prata så mycket om det. Om du, för att jag har inte hört dig prata så mycket om det på liksom, vad som har hänt. Eller så här. Ja. Så, men du var 19 då, va? 18. 18. Du hade inte fyllt 19? Nej. Okej. Okay. Jag var 18. Mm. Och din och din pappas relation var ju bra. Alltså, vi var ju väldigt, väldigt nära. Mm. Vi bodde bara med varandra. Och det var liksom väldigt så mycket han och jag. Det hade hänt alltså mycket för oss två. För det också snackade jag om min pappas exfru. Och det hände väldigt mycket liksom året innan med det. Men liksom vi tog oss igenom det. Och vi hade det väldigt, väldigt bra. Och sen så liksom hände det och då blev det liksom... Allt bara gick i kras typ. Gud, ja. Det, alltså det förstår jag. 100%. Men det var väl också alltså fick du förbereda dig något? Nej. Det kom tvärt. Alltså på dagen liksom. Och så du var liksom 18 år. Och alltså det här har jag ju aldrig sagt förut, men det var jag alltså som hittade min pappa. Så att så här, att det var liksom ingen visste någonting, det var liksom jag. Och det är också väldigt traumatiskt. Alltså det var också så ett trauma i hela liksom. Som bara typ jag fattade. Alltså så här, jag kunde typ inte kunde börja gråta. Ja, men ja, det är okej. Alltså, men jag hade liksom ingen som jag kände typ fattade. Mm. Och typ så här, vi har en kompis som heter Frida. Mm. Vars pappa gick bort. Alltså typ ett år innan. Och hon var verkligen så här, så gullig. Alltså det, så här, hon verkligen pratade med mig och verkligen så här, jag vet hur det känns. Och det var så skönt att så här, vi behövde typ inte prata för att hon fattade det. Mm. Men just det där med att liksom, det var jag själv, det liksom var jättetufft och ingen liksom kunde fatta. Nej, gud nej. Det måste också vara frustrerande att så här, folk bara såhär, ja jag förstår typ, men så här, ja. De förstår inte. Nej, exakt. Alltså, här, det var helt, ja, men det var helt sjukt. Och det är det fortfarande liksom. Och när folk är så här, ja, typ så här, när blir det bättre? Men det är så här, det blir typ inte bättre. Det är tyvärr, men det blir inte det. För att det blir bara en längre saknad typ. Mm. Och jag vet att så här, han kommer inte komma hem från sin semester liksom. Och ja, det blir liksom bara att man lär sig att leva med det. Men det blir liksom inte lättare någon gång tyvärr. Åh, förlåt. Jag vill inte gråta. Vill du ha en paus? Nej, men det går bra. Vi kan köra på. Vi söker. Ja. Vi kan ta. Nej, men jag typ, alltså så här, det, saker är ju typ ändå privat. Och jag har hållit allting väldigt, väldigt privat. Mm, precis. Folk kanske tycker att så här, jag har pratat om det mycket. Men jag tycker ändå att jag har hållit det väldigt privat. Jag ändå har ändå aldrig sagt någonting liksom. Jag har inte lagt ut någonting mer bilder på oss liksom. Mm. Det har också varit väldigt skönt liksom. Alltså skydda min liksom inre. Såklart, alltså det är ju ett öppet sår. Ja. Alltså 100%, det fattar jag. Och sen vet jag ju också att du får ju jävligt mycket hat. Oh, angående just... typ såhär pengar och bara såhär. Alltså riktiga äckliga spydiga kommentarer. Ja, men typ och så jag fattar inte. Alltså vet du, jag blir förbannad varenda gång jag går in på ditt kommentarsfält. Och ser när folk skriver. Alltså sådana där, alltså idiotiska grejer. Alltså ja, jag fattar inte. Alltså hur fan dealar du med det? Men det är typ det, alltså typ såhär, för att det, alltså typ såhär, min kille har ju fått väldigt, väldigt mycket hat också. Mm. Alltså, och det är kanske inte är såhär om samma saker. Men alltså såhär, jag kan ju alltså, bli liksom jätteledsen och då kan han ändå vara såhär. Men alltså såhär, det där är liksom folk på internet som är töntar och liksom osäkra. Det är, även fast det inte ens, alltså det, det sjuka är att det inte ens anonyma profiler. Alltså det är folk som skriver för sina öppna konton. Det är så sjukt. Och typ om jag skulle svara på någon och vara så här, vad menar du, det är inte sant. Då är de så här, jo, där.
Alltså men... som att de skulle veta någonting om mig. Eller om någonting, och det så här, jag köpte typ en ny mobil och en ny dator. Just det. Och då var folk så här, ah, pappas arv går till 19 typ. Och jag men det är så sjukt, alltså folk har ingen skam nu för tiden. Ja, jag vet. Alltså de har inga gränser, de fattar fan inte vad som är upp och ner. Nej, alltså det är så här, det är helt sinnessjukt. Och så här, jag förstår typ inte ens hur man har mage till det. Inte jag heller, hur kan man ens skriva så? Alltså det, alltså jag hade aldrig någonsin fått för mig att så här, nu skriver jag det här. Nej, alltså så här, hur många gånger tror inte jag har suttit på TikTok och varit så här, åh, jag orkar inte med den här människan. Men då scrollar man ju vidare. Exakt, alltså också så här, typ, alltså att folk fattar inte. Men säger att du kanske hade varit så nedbruten och så här, att du verkligen så här, den där kommentaren hade kunnat få dig att typ avsluta ditt liv. Ja. Alltså folk fattar inte att det är på riktigt. Det är det som är så jävla sjukt också. Då ska jag ändå vara glad över att jag är jävligt stark i mig själv. Alltså att jag vet vart jag har mig själv. Mm. Jag vet vad jag gör. Alltså så här, vad jag har gjort och allt sånt där. Ta inte åt mig av att någon skriver så. Det enda är att jag blir ledsen över att folk tror så om mig. Mm. Alltså jag blir ju jätteledsen över att någon är så här, ah, hon går och alltså så här, hon, för folk är så här, ah, jag hade också vill ha pengar. Och så bara, ja, men det är ju för att hennes farsa har dött. Alltså det är så, här, det är så jävla sjukt att så här, säga sånt högt, tycker jag. Alltså jag tycker inte att man gör det. Alltså, men man gör inte det. Nej, exakt. Och så här, jag gör ju allting som en vuxen människa. Jag har liksom betalat för mig själv då. Alltså så här, sen jag var 18. Jobbat och sånt sen jag var 18. Alltså här, det är inte så att jag har liksom levt och chillat. Nej, eller gud någonting. Nej. Så att jag vet liksom inte vad folk, varför folk blir så arga. Du vet, jag blir typ stum när... jag ser allt det där och hör du prata om allt nu. Alltså så här, jag vet inte vad jag ska säga. För så här, det är helt sjukt. Du har nämnt att du hade en elak bonusmamma. Är det något du kan förklara? Finna. Jag tror det ska stå fina. Ja. Ja men alltså så här, jag vill typ inte egentligen snacka så för mycket skit egentligen. För att så här, det är in the past. Egentligen är det typ nu också. För att jag har haft väldigt mycket... problem med det nu, alltså efteråt också, även fast de hade skilt sig innan. Och jag tror att hon, alltså hon kommer aldrig fatta riktigt heller hur hon betedde sig mot mig. Mm. Men alltså egentligen basically, alltså hon gillade inte mig. Okej, okay, alltså. Och det blir väldigt tydligt om du bor med någon från att du är typ såhär, alltså jag tror att de blev tillsammans när jag var typ 3. Och jävlar! Gifte sig när jag var kanske 5. Alltså såhär, och sen så var de tillsammans, eller gifte eller vad man säger, tills jag var, ja men 16. Oj! Gud. Och jag menar så här, gillar man inte sin partners barn, då alltså det blir väldigt, alltså så här, och man märker ju sånt. Gud ja, vad fan. Och så här, jag har pratat med min storbror också och han har liksom känt likadant. Alltså okay. Och varenda människa som har liksom träffat henne har varit så här, ja, hon gillar inte alltså barn eller er. Alltså egentligen. Men va? Hur kan man en ja, det är så konstigt och det är så komplext och jag tror att man bara fattar typ om man verkligen hör allt, men jag vill ändå hålla den typ respekten att inte prata öppet. Din mest skämmiga historia. Här kan det ju vara allt vanliga historier eller fyllhistorier eller... Fan, du skulle ju sagt den här frågan typ tidigare. Alltså innan, så hade man kunnat komma på någonting. Mm. Gud, du kollar på mig. Men jag vet typ... Alltså jag tror att jag har nog gjort jävligt mycket pinsamt. Mm. Alltså som inte behöver vara så här, ja, fan vad skämmig hon är. Alltså mer att bara så här, jag kan... alltså vara väldigt liksom kanske klumpig typ. Alltså mer också så här klumpig orden och alltså lite såhär. Mm. Fan, jag hade velat berätta någon rolig historia. Har du någon? Ja, jag har en. Nej, men sluta, på Valborg. Nej, jag får lägga en pass på det. Det är skittråkigt, jag hade verkligen velat säga en rolig historia. Jag kommer faktiskt inte på någon rolig. Mm. Då har du 2 pass. Ja, fuck. Den sista frågan som är ställd av våra följare, dina och mina, är, har du någon gång tagit droger? Nej. Är det någonting du hade velat testa? Alltså nej, för att man typ man har sett alltså hur galna människor kan bli om det. Men alltså samtidigt typ så här, när man är typ så här 95 och ligger på typ så här dödsbädden, alltså hade man inte velat prova någonting då. Nej, men jag tror inte, alltså jag har sett alltså folk, alltså just som vi snackade om Danderyd. Alltså folk är väldigt mycket droger där och folk kan liksom säga vad de vill, men det är svenskar som droger. Det är så mycket droger liksom verkligen. Och man ser verkligen, alltså folk blir verkligen dåliga personer. Alltså också så här, folk kan verkligen bråka om det. Alltså det är så här, kolla liksom dagens samhälle nu. Gud ja. Alltså så här, så att, nej. Då kör vi avslutningsfrågorna som alla kommer undra. Okay. Oavsett vem det är som sitter här. Ja. Så vi börjar med pengar på kortet.
Och då drar du sparkontot och allting. Alltså, allt som jag har på Nordea. Ja. Kan man säga det här. Jag måste bara säga att så här, alla mina pengar är inte här. Nej, jag ska. Nej, men man har ju, alltså, jag brukar ju placera, alltså jag placerar mina pengar. Men jag har 715 935 kronor och 80 öre. Eller vad sa du? 715 000. Nej men så människa! Det är ju fan nästan en mil. Så det är efter jag har placerat pengar och köpt lägenhet och lite sånt. What the fuck? Och det här, för att förtydliga, det här är pengar som jag jobbar. What alltså, the fuck? Det här är liksom, jag sparar ju väldigt mycket pengar som jag tjänar. Alltså mestadels. Och sen så då, när man sparar så mycket så kan man ju köpa saker. Som kostar typ 15 000 för att det blir lite så markant. Men det där var inte människa på det där. Det här har jag typ aldrig sagt heller. Alltså rich girl, hallå? Vill du byta plats med mig? Jag trodde inte du skulle svara på den här frågan ens. Jag bara, du kommer behöva anpassa. Men nu kanske du klarar dig. Ja, det hoppas jag. Gud, det var lite crazy. Quirky. Alltså nej, men alltså jag tycker att så här, folk måste fatta ändå att så här, det är typ svårt att säga så här, men man tjänar jävligt mycket pengar om man jobbar mycket. Och så här, man tjänar inte mycket pengar från bara en inkomstkälla. Man måste liksom ha flera olika inkomstkällor för att kunna tjäna mycket pengar. Och det är också viktigt att folk ska fatta att det är det jag har. Många inkomstkällor. Mm. Och det är därför man tjänar pengar. Och vi går in på direkt det du sa. Att ja. Så här, ja, månadslön. Vad är din månadslön? Och här kan vi snacka, vi kan dra lite rough bara så här. Kaja, sociala medier. Gud, jag räknade faktiskt. Och att du becknar. Jag becknar. Men jag skrev faktiskt upp alla mina inkomster per månad. För jag började räkna ut vad jag har tjänat i år för inför skatten. För att jag blev rädd för att jag kommer behöva skatta 50%. Mm. Men rough, det är ju såklart olika då i och med att man har olika inkomstkällor. Men rough typ 46 per månad. Och jävlar. 47. Oj, det är bra. Ibland så kan jag tjäna alltså 60 och ibland så tjänar jag 40. Men ungefär minst 40. Bra! Gud, det är verkligen stadigt. Så att jag, alltså det är det som, jag har ju verkligen alltså bra koll på min ekonomi. Ja. Och ja, men så jag vet att jag får in pengar så att jag har möjlighet att spendera. Och så spenderar jag såklart inte allt. Nej. Alltså jag sparar otroligt mycket, jag vill ju flytta in i en större lägenhet. Så att så här, jag sparar ju inför att köpa en större. Och så vill jag ju kanske köpa en ny bil eventuellt. Mm. Och det var allt. Var det allt? Jag klarar mig. Ja. Jävla okay. Boss. Det var inte så galet som jag... Eller jo, det var fan galna frågor. Men det var bra. Så bra jobbat, Isa! Tack! Gud vad kul. Det här var faktiskt jättekul. Alltså ja. Jag tyckte det var jätteroligt att filma. Även fast jag var skitnervös. Jag är typ fortfarande nervös. Tryck tummen upp och följ Isa på alla sociala medier. Följ mig. Puss och kram, hörni.